Hej och välkommen till ännu en video. Vi är tillbaka på Bounce. Vi har med oss två superatleter. Eller Emil, ska du berätta sanningen på en gång kanske? Nej, men jag är ju inte gymnast. Jag är ju mer, jag sa det förut i våran video, fotbollsspelare. Ja. Så att, lite mer stela typer kan man säga. Men Vilma, du kommer ju inte undan. Du är ju faktiskt gammal gymnast. Ja, det är jag. Så vi ska sätta dem här på lite utmaningar idag. Så nu får ni hänga med på det. Och missa inte in på deras video och checka den. Vi lämnar den i beskrivningen. Okej, Emil och Vilma, nu kommer vi vara tvungna att utmana er. Så vi börjar. Jag tror att ni, jag har ju sett er lite flickisar. Kan inte ni... Hoppas inte jag är... Nej, inte Emil, du slipper. Vi tar dig på nästa utmaning. Ja. Så att du får utmana Vilma. Vem som kan göra flest flickisar, precis som vi gjorde häromdagen. Vem kan göra flest flickisar på tracken ner? Ja. Alldeles klar? Lätt! Okej. Ja, kom igen nu. Representing Thomas och Malin här nu. Kom igen nu. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Nej, Malin! Jag tror att Vilma har en väldigt bra chans nu. Nej! Tror du att de tar det? Ja, hur många var det? Åtta. Va, tror du? Dubblar. Eller vad tror ni? Lämna redan nu. Kommer Vilma slå? Kommer hon slå? Nu har du 16 att leva upp till här. Så att, jura. En, två, tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, nej! Det är 16, det var ju bara 14. Nej, men jag tycker inte Vilma vann det faktiskt. Nej, det är gills knappt då. Jo då. Va? Du fick tvärstryk. Ja, verkligen. Vilma, Vilma, Vilma! Vi kapar från cringe-et. Ja. Okej, 100 hopp. Mm. Malin fick utmaning häromdagen. Det kan ha varit lite fel i räkningen här. Vi hoppas att vi får rätt i räkningen. Det kommer vara lite svårt tror jag. Kan du visa hur gör man ett 100... hopp? Hur räknas det? Okej, ett hopp är bara liksom... Så fort foten ska bara lämna mattan. Okay. Så att det ska liksom... så fort som möjligt. Ja. Ja, exakt så där. Ja. Ja. Är utmanarna redo? Yes! Klara, färdiga, kör! Ja, det ser bra ut, det ser jämnt ut. Ja, det är bra bentryck här. Kom igen nu grabbar, nu kör vi på. Kötta, kötta, kötta. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen. Ja, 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 ja. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Yes, kom igen nu, kom igen nu. Fortsätt. Fortsätt. Tryck ner i trampolinen. Det är 100 hopp som gäller. Kom igen nu. Ja, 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 ja. Thomas, kom igen nu, Emil. Nej. Hur känns det? Jesus Christ, jobbigt. Ja. Ni måste prova att göra det där. Ja. Hashtag 100 hopp. Hur mår du? Nej, det var hur jobbigt som helst. Ja. Fy fan alltså. Oj, bip. Bip. Man trodde inte det skulle vara så jobbigt. När vi kom in på typ 30, då kände jag det. Jag bara, alltså jag smäller in i väggen nu. Det kändes som sen gjorde jag typ en var tionde sekund kändes det slutet. Direkt. Ja, jag vet inte. Alltså jag räknade till 100, men jag kan hoppa över 20 också. Alltså. Vad var det på? Jag är helt säker på att jag tappade bort mig flera gånger. Ja. Så det blev mer så här att. Jag slutar med handslutar. Okej, så ingen vinnare då? Nej. Eller ni får rösta. Ja, rösta. Vem tycker ni är bäst? Emil eller hashtag Thomas? Alltså Vilma sa precis såhär, åh gud, det där hade, vet inte ens jag om det är klara. Så det tänkte jag, då får hon göra det på en gång. Mot Malin. Ja. Så håll koll på räkningen i hjärtat. Okej. Okay. Det är väldigt svårt, jag testar precis själv. Hon är ju helt slut i huvudet och hoppar så det är jättesvårt med räkningen. Fokus på räkningen, 100 upp. Yes. Är ni redo? Nej, jag förstår det. Är du fortfarande sliten va? Nej, det kommer inte bli några film på våran kanal. Jag kan ta det. Japp tjejer, kom igen nu. Klara, färdiga, hoppa! Och nu ska vi se här. Hoppas de håller koll på räkningen. För det är inte lätt. Det har Emil och jag precis bevittnat. Eller varit med om. Ja, Malin har lite snygga teknik där. Vilma, jag vet inte. Ja, hon har fått in något. Det är snyggt. Malin kör med armarna. Vilma, vad...
Det är inte lätt att vara kommentator i den här sporten, säger jag. Och där hoppar Malin och där hoppar Vilma. Och nu hoppar de igen. Åh, vad de hoppar bra! Öka Vilma, kom igen nu! Daja! Ja, men sådaja! Det ser ut som en headbanger lite grann. Det är lite rock'n'roll konsert. Malin har ett jämnt tempo nu. Det är väl... Ja, det var alltså 100. Vi ser lika fruktansvärt idag igen. Ja, exakt. Jag tar bort mig vid 30 faktiskt. Vilma ser oberörd ut. Är du helt oberörd? Ja, men typ. Jag vågar inte. Okej, nästa tävling, höjdhopp. Yes. Vi börjar på en lätt nivå, så typ den bakom er. Alla ska göra ett jämfothopp upp på den då. Yes? Malin? Ja. Tar du första? Jag tar första. Lätt. Vilma? Vilmas hopp? Yes, det där var ju en baggis. E-mail? Nej, det där var lätt. Det var riktigt, riktigt lätt. Ja, för lätt. Nästa höjd. Lite högre. Ja, men nu kan inte jag då för att ni är korta, eller hur? Det är inte vårt problem, Emil. Nej, det är inte det. Japp, kom igen nu, Malin. Upp. Snyggt. Kom igen nu. Ja, Vilma. Om du ramlar, då slår du dig. Kom igen nu. Upp med dem, kom igen. Och hopp. Lätt. Emil. Kom igen nu. Ja, det är så lätt. Man ser faktiskt fotbollsspänsten. Ja, den tyngsta utmanaren, Thomas. Ja. Nej, jag kom av mig igen. Ja, tack och lov. Ja. Vi sa att vi hade... Ja, det stämmer. Okej. Du får inte påverka min psykologiska tyngd. Kom igen nu, Thomas. Yes. Det blev 200 kilo tyngre. Ja. Perfekt, Malin. Det är axelhöjden nästan då. Perfekt. Så att det är bara att hoppa. Och så högt du kan, tror jag. Kom igen nu, älskling. Åh! Va? Det där var ju riktigt bra. Tack. Ja, du måste ha ett andra försök. Ja. Nästan. Jag kan tyvärr inte godkänna det där. Vi går vidare mot nästa contender. Japp, spänningen är olidlig. Kommer Vilma kunna hoppa över sin egen kroppslängd? Åh, det är inte dumt. Ja, du har faktiskt möjlighet att ta den här nu. Kom igen, allt du kan. Kom igen nu. Upp, upp. Åh! Alltså, va? Jag tror vi måste godkänna det där. Ja, det där var grymt. Det där var bra. Riktigt, riktigt bra. Ni får också lämna i kommentarsfältet redan nu. Visst var det godkänt. Alltså, vilken rockstar. Vilma. Ja, då har vi Zlatan. Här kommer han. Liv och död. Kom igen nu. Japp, vi klappar igång publiken. Ajamän, det där var så lätt. Det var så lätt. Nej. Nej, men jag har ju brutit revbenet här sen förra veckan. Nej. Ja. Kom igen nu, Thomas, det är enkelt. Det här kunde blivit en så bra revbensfejl. Ja. Åh liksom oh, nej. Tycker ni den här var snygg så skriv hashtag Tompa. Second try. Kom igen. Känner ni igen honom? Här har vi Yoshi. Han är ju faktiskt han som faktiskt är anledningen till att jag bröt revben. Eller det är inte riktigt. Nej. Eller jo. Jo, det är det faktiskt. Kom igen nu, Thomas. Vikten framåt. Åh! För nu ser vi att nu är det verkligen axelhöjd. Vilma har också axelhöjd. Och nu kan det bara vara Emil kanske som klarar den här. Spänningen är olidlig. Ja, den är ju det. Okej, okay, det är final. Då får man 3 chanser. 3 chanser i finalen? 3 chanser i finalen. Med lite fart ansats ja. Också kanske? Jajamän. Är du nervös nu? Nej. Kom igen. Åh! Alltså, det är inte långt borta. Det kan vara den konstigaste splitstilen jag har sett, men den är bra. Kom igen, upp!
Oj, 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 oj. Kom igen nu, Ylva! Allt nu! Kom igen. Oh! What? Alltså, skämtar du med mig? Jag skulle inte sagt sådär, hon fick någon superpower där och bara pff, och bara flög upp. Men alltså, det här är ju sjukt. Ja, det är på högt på riktigt. Vi tillbörde där nere, man kanske hade någon där. Ja! Jag är nervig. Ja. Oj! Ja, det godkänner vi. Den var lite sketch, men vi godkänner den. Tror du att Thomas kommer klara det här? Om jag klarar det. Du var ju galet bra på det här. Himmelens. Jag hade den talangen här. Kom igen nu, jämfota, hårt hopp. Kom igen. Oj, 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 oj. Du, det där. Ja, snyggt älskling. Bra jobbat. Jag tror att vi kanske gör det här som en sista utmaning. Ja. Så det är handstående. Emil, jag har sett att du är en hejare på det. Yes. Så handstående. Är ni beredda? Klara? Färdiga? Stå! Bra Emil! Tjejerna still going strong. Snyggt tjejer. Alltså så bra. Oh, Malin, gratulerar. Snyggt jobbat älskling. Vilma, wow, grymt jobbat. Ja, men så du var inte långt borta Emil? Nej, jag tänkte det bara. Okej, men de kommer falla precis efter mig. Ja, de gjorde typ det. Om vi hade editerat så här. Stå. Gratulerar! Ja, då var du precis innan. Ja, Thomas, dubbelkaboom! Såja! Snyggt, man! Grymt! Först efter revbensskadan. Dubbelkaboom, broken rib. Yes. Nu kommer någon galning här på kiket. Ja. Dubbelkaboom! Lägg igen! Nu måste vi se dig på mattan. Kom igen nu. Into and back. En rak sträckvolt vill jag säga i alla fall, Vilma. Det kan du bjuda på. Så ja. Får vi en barani då? Barani. Halvskruv. Alltså framåtvolt med halvskruv. De här grejerna. Yay! Det var inget problem. Snyggt. Va? Jättebra. Du kan tänka med det. Filma. Elina höll i kameran där vi tog thumbnailen. Grattis på 11-årsdagen. Grattis! Ja, det var viktigt. Vi var tvungna att visa hatten också. Där har vi den. Så. 11. Grattis till dig. Tackar. Hej! Emil, du har ju faktiskt inte avslöjat sanningen. Du är faktiskt duktig på riktigt. Jag är gammal parkourmästare, svensk mästare. Ska vi bara visa vad du egentligen kan? Hoppa upp på väggen och visa nu, kom igen. Ja, Emil, kör nu! Oh my god! Så, oh my god! Alltså jag tror det var tre skruvar. Jag tror att ni allt det här. Det är en bra Emil test här. Ja, det är det. Verkligen, det här är ju rekord. Men, vet du det? Egentligen Emil Expol. Jaha. Jag kommer med i flax. Ja. Sådär då. Emil testar bounce-videon typ. Eller något. Ja. Kom jag med igång? Där fick, eller? Ja, fick alla det i ansiktet. Så kan vi tolka av det. Tack, Malin. Du har lite kvar där. Ja, så. Tack så mycket. Sådär då i alla fall. Tusen tack för att ni kollar. Emil och Vilma, tusen tack för att ni var med i videon. Ni är superduktiga. Och jag tror redan nu att vi kommer vara tvungna att filma en video till med de här galningarna. För de var superroliga. Vill ni se Vilma och Emil igen, skriv det nedanför. Vilma, Emil, Vilma, Emil, Vilma, Emil, Vilma, Emil. Och glöm inte in på deras kanal och kolla in deras YouTube-kanal. Vi länkar den här nere så att ni inte missar deras klipp. Ja. Exakt. Notifikationsvinnarna. Tap, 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 tap. Vill ni vinna, vi tummar upp. Vi sätter på ringklockan och vi prenumererar på kanalen. Så ses vi i nästa video, ha det så bra. Hej då. Just det, vänta, nu blev det väldigt snabbt slut och så vidare. När kommer er video upp?
Den kommer tyvärr då 25 december, så det är ett tag. Nej, det är julklapp menar ni? Ja, det är det. Ja. Så dagen efter när ni öppnar julklapparna, då går ni in och kollar på deras kanal, så ligger videon uppe där, eller hur? Och just det, musikhjälpen, videohjälpen. Ja. På lördag kommer jag och Malin vara på vart är det? Kulturhuset. Ja, om ni vill kan ni komma dit. Och vi sänder klockan 1-10:02. Vi kommer streama live på kanalen, så ni kan se oss live på kanalen på lördag klockan 1. Men som sagt, då bor du i Stockholm, kom jättegärna till Kulturhuset klockan 1 och träffa oss. Ja. Lägg till oss på Snap och allting. Och våra Instagram här. Exakt, så att ni inte missar. Ja. Ha det bra! Hej! All this time I didn't know.